Vi kör hon och sen säger vi välkomna. Eller hur? God morgon! Välkomna till Gökottan denna lördagsmorgon i maj i Kristi himmelfärdshelgen. Och det är jordnära kultur som säger hej, och vi håller på med våra event för att sprida kultur och glädje i folkhemmet. Nu fick jag till det, va? Ja. Så vi påminner om nu när vi börjar här att swisha din biljett med 100 kronor eller mer till 070-747-2604. Du Rickard, vilket härligt väder det är idag för det här. Ja, det är lite fuktigt i luften men det regnar inte. Och av erfarenhet med Huldrans natt och allting så vet vi ju när det är så här fuktigt i luften, då hörs allting mycket bättre. Mm. Så att man kan faktiskt höra fåglarna väldigt mycket bättre en sån här morgon. Nu vet jag inte om den här lilla apparaten som är länken mellan oss och er, om den tar upp alla dessa fågelljud som vi hör här runt omkring. Gökotta. Har du hört någon gök än i år? Nej. Inte jag heller. Men just nu... just nu en talgoxe, rödhakar, så där lite små fåglar i gryningen. De har inte riktigt vaknat. Jo, det har de ju, men lite små fåglar helt enkelt. Ja. Nu är jag ju ingen fågelskådare, så jag funderar på med göken. Han kanske inte har kommit än helt enkelt. Nej, det tror jag inte. Det kanske är lite tidiga. Alltså... kalendermässigt. Ja, och naturen är lite sen då om man jämför med hur det brukar vara. Ja, det har varit en kall vår. Men... jag tänkte säga här i inledningen att du gick ut på Facebook och frågade om just Kristi himmelfärd. Om folk hade några egna berättelser och sådär. Och då fick jag ju lite roliga... Det brukar kallas för krilleballong. Eller Kristi flygare. Eller krilleflax. Och vi firar det här för att minnas när Jesus övergick till att jobba på distans. Ja, online så att säga. Precis. Men jag har förberett några låtar som jag gärna vill sjunga för er. Mm. Ska jag göra det nu direkt då? Det kanske är bäst. Jag tänkte bara säga något mer om Gökottan och Kristi himmelfärd. Under mina resor runt i Europa, jag bodde i Österrike och allt det här, så Kristi himmelfärd var inte en så stor grej som det är här i Sverige. Så det får man ju fundera på den hedniska tiden, och ni vet, jag gillar ju allt det där. Och för oss i Sverige så är just den här helgen, det är jippi, och det är då man verkligen välkomna våren. Jag menar, Valborg, det är ju en rolig tradition, men det är ju inte riktigt våren, utan det är lite kallt. Men när Kristi himmelfärd kommer och det börjar spricka, det är en helig tid för oss svenskar. Mm. Och just det faktum gör att jag tror att det har mycket, alltså traditioner långt tillbaka i hednisk tid.
Och det tycker jag är spännande. Men vi får se nästa år om jag har lyckats forska fram mer om detta. Ni som redan har forskat fram om detta får gärna dela mer. Precis. Och vi ser att det är några nissar som tittar på oss. Tack ska ni ha. Hoppas ni har en mysig morgon ni med. Och välkomna till Jordnära kultur. Vi är Nina och Rickard och vi brinner för att sprida kultur och naturupplevelse. Och vi befinner oss utanför Gnesta, eller utanför Björnlunda snarare. Och det är ungefär en dryg timme söder om Stockholm. Och här bakom har vi våran favoritsjö som heter Kvarnsjön. Precis. En klarvattensjö som är mycket uppskattad. Vi ska se om vi kan locka fram göken. Jag har förberett några olika göklåtar. Och jag tänkte börja med en gökpolska från Norduppland som är efter Viksta Lasse. Mm. Okej. Okay. Go, go, sa göken. Och jag blandar ihop dem bara för att jag har förberett tre olika. Just det. Koko, sa göken bort i toppen, ge mig en sup. Det gör så gott i kroppen, ramladamtida, jamladamtida, jamladamtida, dadidda. Koko, sa göken bort i toppen, ge mig en sup. Så gör så gott i kroppen, ramladamtida, jamladamtida, jamladamtida. Vaker upp du fager ungersvän, ty du haver sovit för länge. Vaker upp du fager ungersvän, ty du haver sovit för länge. Solen lyser över tak och äng, och du ska ut och slå på ängen. Solen lyser över tak och äng, och du ska ut och slå på ängen. Ja, hon driver på en den där. Men du kan du väl ge mig fikat där, morgonfikat lite? Det tar vi sen tycker jag. Nej, men det är mycket mysigare att fika tillsammans med publiken. Ja, okej, då har vi fikakorgen här. Ja, då ska vi se om det här är din eller min. Det var min. Skål. Okej, jag fortsätter med den som jag, någon av dem som jag blandade ihop dem med. Vi ska se, den här är Åla. Jag undrar om den inte är kanske från Värmland. Go, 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 just det. Go, go, göken gal i Åla, go, go, ge barna mat i skåla, jamda diddli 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 dig. Go, go, göken gal i Åla, go, go. Go, ge barna mat i skåla, jamda diddli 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 dig. Jam, jam diddli da, di jamna diddli da, landa da da diddli da. Go, go, göken gal i Åla, go, go, ge barna mat i skåla, jamda diddli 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 dig. Go, go, göken gal i Åla, go, go, ge barna mat i skåla, jamda diddli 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 dig. Den tredje, den kommer från Rimbo, uppe i Roslagen. De är lika, men jag tror jag ska lyckas och inte blanda ihop dem. Ja, det har väl sin logiska förklaring, ja. I att koko... Ja. Har inspirerat massor med visor och låtar. Ja, Dilius, som du gillar, har ju skrivit en symfoni om det. Ja, precis. Koko, ko. Just det. Jöken gode grana. Koko. Go, göken golig grana, ge mig en sup. Så går jag hem till barna, jamta didda da diddej. Go, go, göken golig grana, ge mig en sup. Så går jag hem till barna, jamta didda da diddej. De jamta da di da da diddli da. Da dam da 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 diddli da diddli dam da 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 di dam di diddli da. Ja jam da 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 diddli da diddli koko. Göken gal i grana, ge mig en sup. Så går jag hem till barna, jam da diddli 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 dej. Bravo. Ge mig en sup så går jag hem till barna. Vilka hemska barn du måste ha. ADHD, vadå? Hej Pia!
Kul att ni kommenterar, för det ser vi och det blir så roligt att då känner man att man är närvarande. Ja visst, vi sitter ju och tittar igenom allt vi har gjort sen. Hörrni, ni vet väl att vi har ett event till ikväll? Och det är Valborg, lite 2 veckor försenat för det var på grund av sjukdom. Valborg och Vallmusik. Och det är själva Valborgsdelen som vi tänkte livestreama. Och då ska vi sitta här vid elden och så kommer Bosse som jag sjunger med i Grågylling. Och vi två kommer att underhålla med våra Valborgslåtar som vi har spelat i många år. Sen kommer vi ha en konsert här runt, men det gör sig inte riktigt Vallmusikskonserten runt sjön. Så vi kanske bara ger lite kort prov på det. Men det är 7 i alla fall ikväll. Kommer du ihåg den när vi övade på? Nej. En sån här riktigt härlig låt från 1940-talet. Hör göken gal om våren i skogens lugna ro. Från hällarna och snåren, det svarar glatt koko. Koko, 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 koko. Det svarar glatt koko. Koko, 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 koko. Det svarar glatt koko. Och sjunger jag och trallar och ropar glatt hallå. Hallå. Jag hör bland gran och tallar hur ekot svarar då. Då. Hallå. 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 Det svarar glatt hallå. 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 Det svarar glatt hallå. Ja, vilka roliga visor det finns. Ekot har ju inspirerat. Och fortsätter att inspirera. Och nu här i våras så funderade jag mycket över och hade också en uppgift för universitetet som jag går och pluggar musik på. Vi skulle undersöka om det gick att spela tillsammans på distans. Och det var ju jättesvårt för det är så mycket delay och sådär. Men då kom jag på det här med Vallmusik. Det är ju musik på distans. Det är perfekt. Och det har den här delayen som en naturlig effekt. Och det är det ekot som är så härligt. Mm. Här får vi se att Marianne har faktiskt hört göken. Mm. I Flen, det är inte långt borta. Då borde den ju vara här också. Ja, precis. Den är på väg österut. Ja, precis. Vi får hoppas det. Göken är väl kanske inte den roligaste fågeln rent så här socialkulturmässigt. I och med att den lägger ägg i andras bon och sen gökungen knuffar ut de andra barnen. Så det blir egentligen ganska hemskt. Men göken har ju här i Sverige betytt mycket. Och vi spår. Vi svenskar, om vi går tillbaka i tiden, så har vi egentligen varit enormt vidskepliga. Vi spår har spått i precis vad som helst. Ska jag hålla i den här? Ja. Och... ja, det vi kommer ihåg från gökottan, det är ju det här att nodergök, det vill säga hör man göken i norr, ja då är det godergök. Det är ganska lätt att komma ihåg för det rimmar. Södergöken, det är ju då dödergöken, inte alls speciellt trevligt. Vi som längtar till södern ibland. Men då kan man ju alltid lyssna på östergöken och få tröst. Öster är tröster. Och väster är bäster. Ja, där kommer kulturimperialisten från USA in igen. Men det är det som egentligen finns kvar utav det här med att man skulle spå. Och vi vet ju när vi har forskat i traditioner runt jul och allting. Att, ja, att spå, det gjorde man ju hela tiden. Var det ett V3 i brasan som trillade åt fel håll, då var det ett åmen, någon kommer att dö. Eller snubblade man på en rot på stigen så var det ett åmen, någon kommer att bryta benet. Och så där höll vi på. Egentligen väldigt överdrivet och man skulle kunna göra en väldigt rolig film om det hela. Men det får väl någon annan göra. Men det är ju faktiskt en av de sakerna som man gjorde på gökottan och lyssna på fåglarna och spå. Tyvärr har det mesta av spådomsteknikerna i detta fall försvunnit. Men jag kan tänka mig, vad betyder det om man hör rödhaken där borta? Mm. No? Det konstiga är att just nu så är det helt tyst. Nej, en sån där liten kungsfågel tror jag det är, det där lilla lilla ljudet. Det är precis som att naturen håller andan här faktiskt.
Hej Råpe! Kan inte du berätta lite om jordnära kultur? Och så ska vi alldeles strax övergå till att göra ett litet skogsbad som vi har utlovat. Mm. Men Rickard får berätta lite och sen kommer jag ställa mig och spela lite spillopipa över sjön. Och sen så går vi iväg tillsammans en liten kort bit här bara till skogen. Ja, ska vi se om ni klarar det med utrustning och allting. Ja, det blir säkert bra. Jordnära kultur heter vår förening. Till, och jordnära i det här fallet är till motsats från egentligen finkulturen. Där vi tycker ibland att man är lite för konstlad. Och kulturen blir sin egen gud kan man säga. Det är inte det vi vill hålla på med, utan kulturen ska vara mänsklig. Den ska vara relaterbar till oss i vårt liv här och nu. Och kulturen är ju för att vi människor, vi tycker om att försköna omgivningen runt omkring oss. Vi dekorerar våra hem, vi dekorerar våra trädgårdar. Vi bryr oss om att göra det här lite extra som rent rationellt sett egentligen är onödigt. Därav är kulturen faktiskt viktig. För det är den som ger oss den här lilla guldkanten på tillvaron. Det är kulturen som gör att vi orkar vandra på i ekorrhjulet. Vi orkar vandra på i vardagsliven. Så kulturen är alltså jätteviktig. Och vi försöker få den att stå på jorden och vara grundad i oss själva. Yes. Så bara visa numret. Ja, men den har jag hållit upp jättelänge. Ja. Säg ett swishat bidrag. Aha. Mina säger att jag ska säga swisha ett bidrag så att den här kulturen kan fortsätta att förgylla din vardag. Så bidrag på 100 eller mer swishas till 070 747 2604. Nu så. Nu ska vi strax fortsätta med skogsbad. Men först blir det lite vallmusik över sjön här. Nu kommer fåglarna också, Rickard. Japp. Konkurrera med dig. Thank you.
jättefint. Jag vill också säga att gökottan har under de senaste i alla fall 100 åren också varit en religiös andakt ute i friluften i skogen. Men vi har blivit ombedda att inte göra sådana saker. Däremot så är det en andlig tid just nu. En andlig för inre, för själen, för anden. Och det kan man använda. Jag nämnde tidigare i ett annat livesändning att så här efter vårdagsjämningen, då vänder ju astronomiskt sett solen och det blir vår här. Och det spritter i marken, träden bara vill explodera av grönska och hela naturen vill bli grön och komma igång. Och det här är en viktig tid för oss människor, för det påverkar nämligen oss. Allt det som händer i naturen just nu. Och det blir lättare att leva. Man får energi, man börjar komma igång och vilja göra saker. Och det är inte konstigt heller att 9 månader efter den här tiden så är det en relativt stor ökning av tillskott i barnaskaran. Rent statistiskt sett. Det är det här för att livet spritter. Och det här ska vi utnyttja. Nu ska vi gå ut i skogen och jag ska göra en kort liten så kallad skogsbad. Nej, låt oss titta kvar där, Nina. Jag tänkte helt enkelt bara att vi gör lite så här. Så bär jag stativet med kameran. Okay. Och så går vi bort bara några meter över vår lilla å. Och över den lilla bron som jag har renoverat. Och hit kan ni komma i sommar när vi har sommarkafé här. Och så kan man hyra en båt av oss. Vi har både kanot, roddbåt och kajak. Så kan man paddla ut i sjön här. Ja, den är faktiskt ganska... Eller så kan man vara hos oss och lyssna på musik på sommarkafé. Precis, och här kan man se den mysiga kanalen som man kommer ut igenom från oss då ut till sjön. Och nu hoppas vi att mottagningen faktiskt fortfarande funkar. Oj, sådär, man ser inte mig. Mottagningen funkar. Vi ställer den så där. Och sen backar jag lite hit. Och så ser man mig. Jag hoppas bara att man hör mig. Jag kan vinkla lite uppåt. Sådär, ja. Jättebra. Jag kan stå lite närmare. Har vi täckning? Det hoppas jag. Då så, välkommen hem till skogen. Jag brukar alltid säga hem, därför att skogen är vårt hem, har varit vårt hem under minst 10 000 år. Vi har bott i skogen, vi har levat i skogen. Vi har levt i skogen. Och det har genetiskt påverkat oss. Våra kroppar, våra gener har vant sig vid väldigt mycket av det som finns i skogen. Färgerna, ljuden, dofterna, ja, det vi hör. Och alla de här välbekanta sakerna hjälper vår hjärna att stressa ner. Det här är vetenskapligt bevisat. Och man använder det i Japan till exempel, Shinrin-yoku. Och det sprider sig även här i Sverige. Och det är ett väldigt enkelt, billigt sätt och effektivt sätt att lugna sig, bli harmonisk. Det sänker blodtrycket, det fixar alla hormoner i skallen och ja, jättemycket. Är man deprimerad, gå ut i skogen, sätt dig på en stubbe och titta på den gröna mossan. För den färgen ger dig harmoni. Det är egentligen helt fantastiskt hur det här funkar. Men även om du nu sitter hemma i soffan eller på bussen eller vad du gör, så var med mig en liten stund och låtsas, för det är fantasin som är nyckeln. Låtsas att du nu står eller sitter i skogen. Vi blundar lite grann och andas lugnt. Känn marken under fötterna. Är det golvet så känn golvet. Känn att du har kontakt med jorden.
det du står på. Om du står upp så vaja lite fram och tillbaka i cirklar som om du vore ett träd som en mild bris knuffar på. Och när den här vinden eller brisen knuffar på dig och du vajar, så för varje liten sväng så låtsas att rötter växer ner ur dina fötter ner i jorden. Där suger de upp näring, friskhet, renhet, klarhet som kallt, rent källvatten. Och det renar din kropp. Använd fantasin och låt det ske. Du kan använda andningen som en pump för att suga upp det här näringen från underjorden. När mineraler har samlats under årmiljoner. Ta nu och öppna öronen och lyssna på det som finns runt omkring. Försök att särskilja naturens ljud från alla andra ljud som du kanske har runt omkring dig. Jag slår vad om att om du lyssnar riktigt noga så kan även du som sitter inomhus höra någon fågel utanför fönstret. Vad man än tycker och tänker så är en drill av en fågel faktiskt glädjande. Har du funderat på det? Det kommer som ett litet ljus i hjärtat när man hör fåglarna kvittra. Att lägga märke till det är att bejaka livet. Jag vet inte om ni hör, men vi har en fågel som hejar på mig här borta. Nästa steg i ett skogsbad är att öppna ögonen. Det är att se färgerna. Många färger i skogen har läkande effekt på oss. Den gröna färgen vet vi är harmoniserande. Jag har sagt det förr, men till exempel inuti en ubåt är det oftast grönmålat därför att det motverkar klaustrofobin och ger lugn och harmoni. Och i skogen med mossan så har vi grönt i hundratals och fler nyanser som täcker i princip hela spektrumet av den gröna färgen. Och låtsas att du är en dammsugare, höll jag på att säga, men det är väl kanske fel ord. Men sug in alla dessa färger och känn, låtsas att de liksom duschar dig, renar dig. Förutom den gröna färgen har vi brunt. Brunt har visat sig vara bra mot ångest och panikångest. De gråa färgerna som finns också mycket av, de är stengjorda. Vi blir lugna. Man ser på grått och bara, nu kommer vi ner på jorden och man är inte där uppe utan man kommer ner i sig själv. Dofter är också viktiga. Vi köper doftljus i en miljardindustri. Men här har vi de dofterna som genetiskt har programmerat oss att slappna av, känna frid och lugn och ro. Under coronan så märkte jag att doften försvann. Det är säkert alla ni som har haft det också märkt att man plötsligt inte känner doft. Och i början så var det ju mest lustigt. Men när man skulle gå till kylen och kolla om någonting var ätbart fortfarande, då gick inte det. Och plötsligt där kände man sig handikappad. Men även om du inte känner doften så känner din hjärna den. Och det är hjärnan vi vill ska få den här energin och den här reningen. Det finns mer att säga när man är i skogen. Man kan sätta sig en stund,
man kan faktiskt vara lite konstnärligt kreativ. Använda kottar, kvistar, lägga dem i en liten cirkel eller skapa ett litet minikonstverk. Att göra något sådant används ofta i kurser när man har varit ute intellektuellt för att komma tillbaka in i sig själv. Och det är tricks som du kan göra själv i skogen, när som helst, eller i parken. Eller om du sitter i vardagsrummet på vardagsrumsbordet, bara gör en liten konstnärlig grej. Några pennor, några vad som helst. Lägg det bara snyggt. Den lilla processen är, ja, mycket givande. Nu ska jag inte hålla på så mycket mer. Det finns en poet som heter Bengt Berg som har skrivit en del bra saker, speciellt om skogen. Och här ett utdrag av hans dikt om skogen. I varje människa bor en skog, befolkad av liv och röster, av historia och av susande hemligheter. Vi är en skog, av skogar komna, av skog, på väg att tids nog än en gång förskogas. Våra fäder och mödrar, deras fäder och mödrar, färdas sedan länge genom fur och gran, björk och en, målar sina kretslopp av liv i tidens tavla. De finns i oss, ritar ständigt sina liv i oss. De befolkar våra skogar med tid, fyller träden med sin andning, sin historia. Träden fyller oss med sin andning och sin historia. Sorg. Granris på en väg nedom ett hus där någon övergått till minne. Glädjen. Två sammanbundna björkar vid en port. Livet. Elden på en härd, suset i en dunge, timret i ett hus. Döden, kistans punkt och slut. Vad är allt? Skog. Och de här piporna jag har spelat på, det här senaste är en Ramsbypipa från Hälsingland. Och den förra pipan var en Evertsbergspipa från Evertsberg. Och i början spelade jag på ett kohorn. Ja, hörni kära publik, det här var ju väldigt trevligt och jättehärligt att sitta här i naturen med er. Vi skulle kunna sitta här hela dagen. Och... Visst vill man göra så här lite meditation och sitta tyst och så. Men det vill vi gärna inspirera er till att göra själva. Det blir kanske lite konstigt så här på. Men då påminner vi till sist här då om att det är väldigt roligt att ha er här. Och vi är Jordnära Kultur, Nina och Rickard. Och vi brinner för att sprida kultur och naturupplevelse. Vi vill påminna om att swisha din biljett, 100 kronor eller mer. Swisha bidrag till oss. Det är ju inte så lätt att gå runt, men vi kan inte leva utan att göra de här sakerna. Så vi tycker det är så kul, vi bara fortsätter och det är typ ett event varje vecka. Och den här dagen så är det två till och med. Ja. Ikväll klockan 7 så har vi Valmusik och Valborg. Välkomna att vara med oss då också.
Precis, och vi säger hej till Freja som varit inne och kommenterat. Tack så mycket. Och ja. Härligt. Ska vi låta bilen åka förbi. Men tack så mycket och jättekul att ni har varit här. Trevlig Kristi himmelfärd då allihopa. Ja, och vi har lite regn och naturen behöver regn och det får man acceptera. Så. Härligt. Tack för idag. Tack för idag. Hoppas vi ses ikväll.